Fotboll 29 mars 2018 klockan 8.30. Det råder Zlatan-feber i Los Angeles. Ibrahimovic, 36, finns med i truppen mot Los Angeles FC och kan debutera i helgen. Vi pratar om Zlatan Ibrahimovic, inte om en normalt dödlig människa, säger tränaren Sigge Schmid till Meldsocker.com. Zlatan Ibrahimovic, 36, landar i Los Angeles i natt. Anfallsstjärnan tog farväl av lagkamraterna i Manchester United på onsdagen och väntas träna med nya laget Los Angeles Galaxy på fredagen. Klubben har bekräftat att svensken är tillgänglig för spel i derbyt mot Los Angeles FC på lördag. Inte redo för 90 minuter, vi pratar om Zlatan Ibrahimovic, inte om en normalt dödlig människa. Jag är säker på att han skulle säga samma sak, säger tränaren Sigge Schmid till Meldsocker.com. Han är en tävlingsmänniska, han älskar att tävla och han älskar utmaningar. Om du frågar mig om han är redo för 90 minuter, så är svaret nej. Men det är ganska troligt att han kommer att spela en roll i matchen, fortsätter Schmid. Ibra har inte spelat sedan annan dag jul efter ett bakslag i knärehabiliteringen, men häromdagen kom Fred Fu, kirurgen som opererade Zlatan i april, med positiva besked gällande stjärnans fysiska status. Jag ger honom av, jag försäkrade Galaxy att han kommer vara i bra form. Galaxys doktor har kollat honom också, det måste de såklart göra inför en stor transfer, sa Fu. Derbyt Los Angeles Galaxy Los Angeles FC börjar klockan 21.15 svensk tid på lördag och sänds på Eurosport 1 och Eurosport Player. Är inte oroliga, även Sigge Schmid är lugn. Vi är inte oroliga eftersom vi har fått rapporter från läkarna i Manchester att han är okej fysiskt och redo att träna. Det att han inte har spelat handlade kanske mer om ett tränarbeslut än något annat, säger Schmid enligt ESPN. Fotot Sigge Schmid är Zlatans nya tränare, svenskar som spelat i Major League Soccer 01 3229 mars 2018 klockan 8.30.